Mm-hmm. So you said you have a better continuation. Here's a lager in the mat, so still this not going then. Så han var først hos meg, ja. Og så etterpå vi var besøk til han med kona mi også. Ja, og hjemme hos han? Hjemme hos han, og så den fjerde gang han ville den som middag som kanskje du leste den, ja nei, du kan kanskje ikke lese den artikkel, han den del i Skandinavien, ja, han skrev ja, ja, den. Men jeg har ikke lest. Så det var han også til han som jeg laget med. Mm. Og først vi bare drakk en kaffe og snakket, og så andre gang var jeg også. Vi gikk på turen litt, og den morgenkålen. Ja. Og så til sist jeg var den som vi lagde den menu. Ja, han sa det lagt den. Det var det samme, ja. Vi spiser hele tiden på restaurant, og så jeg sa til henne. Jeg sa til henne, ok, vi skal prøve deg. Fordi det er veldig skrevet, det også. Og så, ja. Du lager platten, ja? Ja, det litt mer de små bitene, ja. Men der vi har... Vi har fine 13 portion, ja. Ja. Og så litt sånn, du vet, som det her, der er litt andre. Ja. Andre. Ja. Nei, takk. Det er nok med den kola. Vi skal bare smake den. Ja, hvis du vil, ja. Smaken blir bra. Først smaker det hvis du er usikker, men jeg tror det blir god sikkert. Og det må man ha litt sånn, ikke sant? Ja, er. Mhm, lukter. Vi skal på Roros, til Roros. Roros? Nå ser vi til henne. Med bil eller med fly? Nei, vi tar toget. Ja, det er som toget. Ja, langt å kjøre. Frontheim eller... Jeg liker ikke å kjøre. Ja. På langt. Det er det jeg har gjort her fra til Alta. Vi kjørte det fordi pappa til ungene er fra Alta. Og så mennene har flyttet hit for mange, mange år siden. Aha. Ja. Det var det nå. Ja. Vi åpnet det. Ja. Vi kjørte bil og vi bruker tre døgn. Vi kjørte begge to, så 24 timer. Det er hardt. Ja, ja. Sånn er jeg ferdig med det. Ja, ja, ja. Jeg skjønner det. Bedre å ta tog eller fly, sånn. Og Trondheim, og så fra Trondheim i Røros, eller bytte på en andre? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror det er direkte. Direkte? Ok. Men, Laszlo, trenger du pann? Altså, stikke pann? Ja, vi trenger snart, ja. Bare være litt noe, gå litt salt inn i kjøtt. Ja, ok. Bare marinere seg. Jeg kjøpte en sånn fordi... Ja! Jeg kjøpte fordi jeg har ikke tilgift. Aha. Jeg liker så mye jern. Aha.
Jag var väldigt ner. Jag jobbat 2 år i Kongsborg. Oj ja. Där var väldigt ner jag till. Men Kongsberg? Nej, Kongsborg. Det är Kongsborg. Ja, det går alltså åt där. Okej. Okay. Men sidan är det 150 km från Trondheim. Det är samma nästan samma höjde. Röros här och Kongsvall där är små. Ingenting bara är hotell och tågstation. Så det är inte så stor det är. Och det var jag hade lärning. Kocklärning som han kom från. Röros. Ja. Hoppa över lika där. Jag kom från hoppa över lika där. Du sticker bara här i den här oven. Nej, det är inte. Men det ska vara vaske med sano? Nej, jag tycker inte bara det. Stöv. Där är det. Jag är inte så flink och jag har bara en liten stickepanna så att jag får en liten. Ja. Men det ska hålla en väldigt lång tid där. Guys, see it? I bought frying pan for the beef. Yarn. I don't know what is that in English. Iron. A knife. Kanske på box du finner hur det kallar. Jag liker sådana vin som bara luftar lite. Inte sant? Ja, det är till god till vin. Den bägge är vit och bara de som bubblar, ja, de dränger inte på det där. Den? Dränger inte? Nej, den andra. Det är en liten bubblevin som jag hämtar. Ja. Det är nog inte öppnas för det. Nej, för det där är vit. Ja, mot den. Så jag köpte den. Ja, jag köpte den. Det ska kanske hämta. Hey guys. Ano ito siya guys? Masterchef. I Praha. Okay. Yeah, jag köpte den. Jag var med samman med min kollega. Aha. Jag var i Praha för ferie. Och så jag såg det på Praha. Men Praha och Ungern, det var väldigt. Ja, det är väldigt viktigt.
Ah, och god matler också. Ja, det är också det. Jag sa att det är Raymond. Det är det här som god mat. Ja. Men också nästa år en pris, det är väldigt lite. Kanske du hört om 1956 där var revolution mot Sovjet. Det är revolution, ja. Mot Sovjetunionen. Ja. Var det 1956 sa du? Ja. Och så var det där blev där kom Sovjet här och så köpte människor och man grejer av rummet utav landet. Jag kom 2000 till Norge med flera 10 000 i hela världen. Ja. Så vi kunde inte vara igen med Ljungan eller Dimo. De satt på fängsel eller andra straff. Så det är målen som minner. Det är inte länge, bara i 15 år, det är som nationaldag. För socialistid var det inte lov. Det är som i Praha, de mista icke, det är icke krig där. De kom bara för att det var det kino som i Praha där det kino den icke och det ligger bygge icke och det lagt. Hallå guys. Ang bayad niya guys, ano, this is what's on it. Ang bayad niya itong nagluloto. Yan dito, mahal talaga sa Norway guys. Nej. En yngste var här i Villeräks skola i Älvebacken. Ja. Men hon flyttade till England till universitet. Ja, okej. Vad studerade du? Nu är jag färdig nu. Jag är färdig nu. Hon är internationell politisk. Åh, internationell. Och så senare flyttade till London. Nu är jag färdig med bachelor. Så hon ligger inte här? Kings College och hon ville inte komma tillbaka. Hon var bodde bara här 5 år i Norge. Ja, men i England? Ja, hon ligger i England. Och hon fått nå första jobb. Hon jobbar där nu i England? Ja, nu började jag med cyber... Hon har jobbat för i Bryssel
Alltså, på slutet den är jobb. Så hon gick jag i Sydamerika, hon var många land och så i Sydamerika. Från Costa Rica, Belize, Mexiko och andra städer. Hon har flinta. Ja, hon känner gott den området. Snackar spansk, no, vill be om jag vill snacka fransk, spansk, engelsk, så engelsk. Så bra, hon kan engelsk och spansk. Ja, ja, ja. Den andra, yngste, hon var ett år i Hongkong, och så i universitet, Hongkong universitet. Vi lärde lite mandarin. Likar ni honom? Men det är rakt min fråga, så det är full. Det finns alltså mycket mandarin. Är jag honom? Nej, det är inte honom. Nej, vad? Kärlek? Ja, jag kände honom. Jag kände honom. Det är också god jävligt, kanske. Men... spiser samma mat den nästa.